Hörni, lyssna på detta. En helt fresh nyhet har ploppat upp på Teknikveckan alldeles nyss. Hör du en massa bankande så är det för att det pågår lite bygge i min trädgård. Så hör du en jäkla massa hammarslag, skit i det. Vi hoppar rakt in på Teknikveckan. Det här blir en kortis. Nu ska du få se här. På Teknikveckan idag står det att BankID lanserar digitalt ID-kort i appen. Och det är väldigt lätt att gå in och bara nu började CBDC och digital ID och allting. Det här kan jag bara tolka som en liten smygintroduktion. De säger att man fortfarande måste ha fysiskt kort och man kan inte alltså slänga sitt pass och körkort och alla sådana saker. Men nu finns digitalt ID officiellt. BankID lanserar digitalt ID-kort i appen som visar både foto och QR-kod som styrker din identitet. Och självklart har de inte byggt in de resurser som krävs för att de ska kunna byta ut det här till digitalt bara sådär. Självklart. Men det är ju någonting vi har pratat om mycket på den här kanalen tidigare och att det här är ju en långtgående plan då givetvis att allting ska vara digitalt för din säkerhet. Vi kommer ett steg närmare att slippa ha med oss en massa plastkort när vi går utanför dörren. Så kan man se på saken. BankID har tagit fram digitalt ID-kort som skapas med hjälp av giltig ID-handling som släpps inom kort. Men det går inte att skaffa med hjälp av körkort utan endast med pass eller nationellt ID-kort. För att de vill koppla det till just dig så att du får en QR-kod och får ett riktigt ID. Och så här går det till. Kunden identifierar sig i BankID-appen för att öppna sitt digitala ID-kort. I appen visas ID-kortet i 2 minuter. Sedan behöver kunden identifiera sig igen. På ID-kortet får man se alltså en ansiktsbild, namn, personuppgifter och ålder, säkerhetsdetaljer, rörlig QR-kod för validering av ID-kort. Företaget läser sedan av QR-koden i kundens app, antingen via BankID tjänstegränssnitt och exempelvis ansluten till scanner eller BankID-app. Du kan läsa mer om det på hemsidan. Och så kommer man till deras hemsida. Och vad säger du Kermit med dig? Mysigt. Gå in på den här och läs om hur det här går till. Och vad det är som krävs och vad det är som de hade tänkt sig. Men nu är vi här. Där vi har ett digitalt ID som kan användas för att identifiera sig på olika ställen. Just nu är det såklart inget krav, står ingenting om krav. Du måste fortfarande ha dina fysiska pass och ID-kort och allting. Men när tillräckligt många har det och när de övertalar tillräckligt många, vad händer sen? Vi har pratat om det här jättemånga gånger innan. That's my cue to leave. Vi ses nästa gång. Prenumerera! Hej då!